Henrike, vi är i Strasbourg, vad vi har på agendan också, överfiske av våra västra farvatten. Vad handlar det här om? Det handlar egentligen om Atlanten och den delen av Atlanten där i synnerhet portugisiska, franska och spanska armador fiskar. Och det finns en lång historia av att de inte riktigt tyckte om den nya fiskeripolitiken. Vi slog fast redan för 5 år sedan. Och det där, och dessutom har de kanske lite släpat fötterna efter sig när det gäller att implementera den här politiken. Och det betyder att de nu i förhållande till andra farvatten, andra fiskevatten, är allvarligt på efterkälken. Och det leder till att de nu igen vill uppskjuta besluten och, det där, och ta så att säga lite time out från det här. Och vi försöker naturligtvis få lite ordning och reda på det här av den enkla orsaken att om vi överfiskar de här vattnen så binder vi ris för egen rygg och det vill vi inte vara med om. Så att vi slåss igen om fiskeripolitiken. Lycka till i omröstningen. Tack.